kompisar och välkomna tillbaka till en ny video. Det var länge sedan jag spelade in någonting nu. Och ja, ni vet ju vid det här laget att så är det ibland. Jag har ett ganska busy liv. Eller alltså jag jobbar heltid. Så att ja, det går lite så här med orken till att orka med att göra YouTube-videos också. Och även med tiden. Så att, men ja, just nu är jag sjukt trött. Jag har haft en dag på jobbet. Jag har haft en riktigt jobbig dag på jobbet, men så insåg jag att jag är typ alltid så här trött när jag kommer hem från jobbet. Så jag har helt enkelt bara haft en helt vanlig dag på jobbet. Jag älskar mitt jobb, men det är väldigt, väldigt, väldigt energikrävande. Jag är skittrött, men jag har tänkt hela veckan att fan, jag måste ta och spela in en video snart. Och jag kände att nu är det dags faktiskt. Så jag skiter i att jag är trött. Jag tar mig en liten energidryck. Och så gör vi en mysig liten video. Jag tänkte att det här skulle bli en typ life update video. Jag har inte lagt upp någon. Jag har inte lagt upp någonting på hela 2020 ännu. Så jag tänkte helt enkelt göra en my 2020 so far. Ja, jag tänkte helt enkelt berätta hur året har gått än så länge, hur livet känns och tankar jag har just nu och allt. Ja, catching up helt enkelt med er. Ja, nu har jag snart jobbat i ett helt år som förskollärare. Alltså det är helt sjukt. Jag tänkte dock inte prata så mycket om jobbet idag, för jag känner att det gör jag jävligt mycket. Så att vi skiter i jobbet just nu. Det enda jag kan säga är att jag har haft mitt livs första lönesamtal och jag har fått a raise och jag är så jävla glad. Jobbet går bra helt enkelt, så att ja, vi struntar i jobbet nu, vi behöver inte prata om det. Jag tänkte att jag ska prata lite om, som sagt, de tankar och känslor jag har för tillfället. För det är lite här inne i mitt huvud som går och går. Som ni vet så har jag ju en pojkvän sen, nej men det är typ snart ett år tillbaka. I mars 2019 träffades vi första gången, så att snart ett helt år har vi känt varandra och ja, vi har typ varit tillsammans ett helt år skulle jag säga snart. Alltså dagen då vi träffades första gången räknar jag som dagen vi blev tillsammans. Och han bor, som ni kanske också vet eller inte vet, i Borås. Och som ni kanske vet eller inte vet, vad jobbig jag är, så bor jag i Helsingborg. Så att, vi har ju ett distansförhållande. Ett ganska rejält sådant egentligen. Det är 3 timmar lite mer mellan oss med tåg. Det hade gått fortare om inte den här jävla trafiken mellan Varberg och Borås hade varit typ 50-tals tåg som kör 40 km i timmen. Alltså helt seriöst. ja. Det tar i alla fall lite mer än 3 timmar för oss att ta oss mellan varandra. Och det här med distansförhållandet har faktiskt funkat jättebra. Skulle jag säga. Jag har alltid sagt det. Alltså efter hela Josh-situationen. Och gud, jag nämnde hans namn. Jag har inte nämnt hans namn på min kanal på flera år. Men ni vet när jag blev kär i engelsman när jag var i Asien. Så provade jag ju på att åka mellan London och Helsingborg. Ett tag. Eller ett tag, jag åkte dit 2 gånger. Men jag insåg i alla fall då att nej fan, det här med distans är inte nice. Sen är det ju liksom 2 olika länder man måste flyga mellan varandra, så det är lite skillnad. Men jag hade i alla fall en annan tanke om distansförhållanden innan jag blev tillsammans med Johan. För idag, jag älskar vårt förhållande. Sen är det såklart skitjobbigt varje söndag då jag åker hem från honom eller när han åker hem från mig. Jag har såna jävla söndagsångestdippar precis när han åker hem tills jobbet är igång igen på måndag. Jag känner mig aldrig så ensam som jag gör just då när jag åker hem från honom eller när han åker hem från mig. Så det är faktiskt jättejobbigt. Däremot, det finns mycket positiva grejer också med det här distansförhållandet. För att vi ses typ varje helg. Alltså, vi är varandras prio nummer 1. Faktiskt. Vi ses varje helg såvida vi inte har något annat planerat. Och det är inte ofta vi har det. För att vi som sagt, vi tycker om att vara med varandra just nu. Så att vi ses varje helg.
Och det funkar jättebra, för då är det så här, nej men, då är det vecka liksom, och vi jobbar, och han är i Borås, jag är i Helsingborg, och sen kommer fredagen och jag åker till honom eller han åker till mig, och sen är vi med varandra hela helgen, och bara lägger all vår tid och energi och uppmärksamhet på varandra, och bara boostar kärlek, och sen är det jobb igen. För vissa kanske detta låter inte alls nice, och för vissa kanske det låter nice. Jag är så här. Det är klart att jag inte alltid vill ha det så här, men det har funkat väldigt bra det här första året faktiskt. För på ett sätt, jag har ju varit i ett förhållande innan också. Dock var jag typ tonåring när vi blev tillsammans, så det kanske inte går att räkna riktigt så, alltså jämföra. För det, man är ganska, det är skillnad på mig nu och när jag blev tillsammans med mitt ex. Men alltså, det är liksom, man har hållit sig nykär jättemycket längre. Alltså jag är fortfarande jätte nykär, och vi har snart som sagt känt varandra i ett år. Det är fortfarande så här pirrigt, det är fortfarande att man liksom kastar sig över varandra när man ses. Man saknar varandra, man längtar efter varandra, så det liksom gör ont här inne. Och det här med distansförhållandet, det är ju därför, jag tror verkligen det är en anledning till att vi fortfarande känner så här riktigt sprudlande känslor för varandra fortfarande. Vi har inte liksom gått över till det här mer bekväma kärleksstadiet liksom, och jag tror inte vi kommer göra det heller förrän vi flyttar ihop typ. Så att nej, det har faktiskt funkat bra. Jag har sett på det som en positiv sak. Sen börjar jag ju såklart gå i tankarna att gud, vad trevligt det vore att flytta ihop. För jag ser också, jag börjar också se negativa saker med det här distansförhållandet nu. Till exempel, i och med att vi endast ses typ 1,5 dygn, knappt 2 dygn, varje helg. Så när vi väl ses, då vill man verkligen lägga all tid och energi och uppmärksamhet på varandra. Nej men så här, ens helger är alltid bokade med varandra, och det är ju så jag vill ha det såklart. Men samtidigt är det också att det känns som att man inte räcker till på andra ställen. Jag har syskon och barn som jag skulle vilja träffa mer. Jag har familjemedlemmar jag skulle vilja träffa mer. Jag skulle såklart vilja ha vänner att träffa. Men jag får liksom prioritera om lite där, helt enkelt. Alltså det, nu låter det kanske jättekonstigt, jag vet inte. Ni tänker säkert, men ta med honom till din familj istället. Men ja, det gör jag ju. Vi ska på släktkalas nu i helgen. Så hela lördagen kommer vi vara med min familj liksom, och han kommer vara med. Men det är, ja men ni kanske fattar vad jag menar, att det känns som att, nej men som nu i helgen till exempel, så ska vi vara med varandra fredag kväll till söndag eftermiddag, och på hela lördagen ska vi vara på kalas. Och så frågade min stora syster om jag kunde vara barnvakt på fredag kväll också, och då tackade jag nej, för att nej okej, först och främst slutade jag sent och jag kommer att vara astrött och bla bla bla. Men ändå så liksom känner jag att nej, men nu kommer Johan hit sent på kvällen. Och jag vill ju, och vi kommer liksom, hela lördagen kommer att gå åt till att vara på kalas typ. Så att vi tappar bort väldigt många timmar på lördagen med varandra bara liksom. Så då vill vi ha all tid vi kan till varandra när vi väl kan liksom. När vi väl är ensamma vill vi vara ensamma. Så därför tackade jag nej till vår barnvakt. Och där känner jag liksom, okej, ja. Där liksom valde jag bort någonting jag såklart egentligen hade velat göra. För någonting jag hellre vill göra. Alltså det här var svårt att förklara. Är det någon som fattar vad jag menar? Det känns som att man inte räcker till, just för att på helgerna känner man att man bara verkligen måste lägga all sin tid och energi på att vara med varandra. Okej, där låter det som att jag tvingar mig själv, det är inte så, jag vill inget hellre än att bara vara med honom på helgerna. Men man vill ju ha en balans, fattar ni? Jag önskar ju, när man bor tillsammans till exempel, då kan man ha det här vardagsmyset, och man kan liksom mysa i soffan varje kväll, man sover med varandra, och sen kan man liksom spendera lite time apart, han kan åka och umgås med sina kompisar, jag kan åka och umgås med mina eller min familj. Och på det sättet blir det en balans. Just nu är det liksom så här 100-0, 100-0, 100-0. Ja. Ja. Det som ni kanske
Som ni kanske märker är det här en tanke som inte är färdig ännu. Jag pratar medan tanken gror här inne. Det är svårt att förklara. Men så går mina tankar just nu. Så det jag försöker säga är helt enkelt att jag börjar i alla fall gå i tanken att jag skulle vilja flytta ihop. Det är ett jättestort steg dock. Inte bara för att jag aldrig har bott med någon innan. Men också för att vi bor så långt ifrån varandra. Jag har ingen aning vem som ska flytta. Jag trivs jättebra på mitt jobb. Han trivs bra på sitt jobb. Han har hela sin familj i Borås. Jag har i och för sig inte hela min familj i Helsingborg. Jag har ingen i Helsingborg. Hela min familj är så utspridd över hela Skåne typ. Så att för min del hade jag kunnat flytta av den anledningen. Men som sagt, jag har ett jobb här som jag verkligen inte vill lämna. Och jag har den här lägenheten som jag har kämpat i så många år för att få. Ni vet alla lägenheter jag har bott i under åren här sedan jag flyttade till Helsingborg första gången 2017. Jag har bott i andra hand massvis med gånger, flyttat runt för att till slut få ett förstahandskontrakt mitt i centrum i Helsingborg. En jättestor, jättefin tvåa. Så jag vill inte släppa taget om detta kontraktet. Jag har bara bott här i ett år. Så att, och han har precis köpt en lägenhet i Borås dessutom. Så att det är så här ett vägskäl vi står vid. Det är många stora beslut att ta. Och vi känner väl inte riktigt att vi är där ännu. Men tankarna går och vi pratar om det hela tiden. Och vi längtar jättemycket. Jag tänkte så här faktiskt. Jag planerar att göra en liten Q&A där jag ska svara på frågor om just mig. Och Johan och vårt förhållande. Jag tror inte han ska vara med i videon. Jag har inte frågat honom. Han kanske vill, jag vet inte. Men nej, i första hand är det jag som ska svara på frågor om vårt förhållande helt enkelt. Så jag tänkte att om ni har några frågor får ni jättegärna ställa dem här under videon. Jag har också ställt frågan på Instagram nyss. Så jag tänker att få ta frågor både härifrån och därifrån. Så ser vi om det blir några bra frågor som jag kan... Så jag kan göra en Q&A-video om mig och Johan. Jag känner att det kanske är dags. Ja, om vi går vidare lite. Jag har en annan grej som jag har funderat mycket på senaste veckorna faktiskt. Och det är ju också nu, det är tankar som har kommit upp nu med tanke på att, med att jag har det här distansförhållandet och att jag varje helg är dedikerad till mig och Johan. Det är att jag har insett att ingen annan saknar mig. Jag liksom, jag har helt och hållet vänt, dedikerat all min fritid på helgerna till Johan. Och det är ingen annan som saknar mitt sällskap på helgen. Jag umgås bara med Johan och det är ingen som undrar vad jag har tagit vägen eller undrar varför jag inte umgås med dem längre, eller sådär. Så det, ja, helt enkelt så är det så att jag har insett att jag har inga vänner. Eller jo, det har jag ju. Men jag har inga nära vänner. Och det är en konstig uppenbarelse att få vid 25 års ålder. För jag är inte en sån person som inte har haft några vänner. Jag har haft ganska mycket problem med vänner. Jag har aldrig varit en sån som har varit folks förstahandsval. Jag har aldrig haft ett stort tjejgäng. Jag har aldrig liksom varit den som har haft as många vänner och någon att umgås med varje dag. Inte så. Men jag har alltid haft min bästa kompis Lina. Och sen har jag haft ett kompisgäng på 5 personer totalt. Som har umgåtts jättemycket. Alltså på vardagar och på somrar och på all fritid man får helt enkelt. Sen kom ju studenten och efter det så gick allas vägar åt olika håll. Och det är ju naturligt såklart. Åren gick. Och jag började för att... Nej men jag började inse för typ 1,5 år sedan. Hur mycket jag ger till personer utan att få någonting tillbaka. Detta var tiden då när jag fortfarande umgicks med många av mina vänner som jag umgicks med då för. Ja, nej men alltså vi umgicks inte lika mycket för många flyttade åt olika håll. Men jag försökte fortfarande så himla mycket. Jag bjöd in, jag kämpade för att få ihop oss varje midsommar och varje nyår. Jag liksom kämpade verkligen för att hålla ihop det här kärngänget.
jag och Lina, vi liksom lagade stora middagar. Vi liksom var verkligen hosts och verkligen samlade ihop alla. Och vi liksom la ner så mycket tid och energi på att verkligen umgås med de här personerna. Jag började inse att fan vad mycket jag ger och jag får aldrig något tillbaka. Det är aldrig någon som bjuder tillbaka, det är aldrig någon som försöker och det är aldrig någon som hör av sig till mig. Det är aldrig någon som, ja, ni fattar vad jag menar, ni har säkert varit där själva, många av er. Så jag slutade helt enkelt att höra av mig. Och det har lett till situationen jag är i just nu. Ingen kontakt med någon av dem längre. Och som sagt, det är en ganska konstig uppenbarelse att få vid 25 års ålder. Alltså, jag har ju hört detta sedan jag var tonåring från folk, att personerna du är nära med när du är tonåring, de kommer du inte vara vän med livet ut. Och jag har aldrig trott på det. Jag tänker, men det gäller inte oss. Men så var det. Jag blev nästan lite rörd här nu. Jag tycker faktiskt det känns lite jobbigt att prata om nu. För att jag har inte liksom pratat om detta högt innan. Detta är bara något jag har gått och tänkt på. Så att nu har jag satt ord på det här och jag har spelat in det. Och det är en lättnad och samtidigt är det en hemsk uppenbarelse. För jag har inga vänner. Jag har min bästa kompis Lina. Hon kommer alltid vara min bästa kompis. Men hon räknas inte just nu. För att hon är inte här. Hon är i Stockholm. Hon bor i Stockholm. Vi ses ett par gånger om året. Så att hon räknas liksom inte just nu. För att, nej, men jag har inga att umgås med. Jag har Johan. Och jag är så jävla tacksam för det. Och sen jag har, alltså, många har alltid sagt så här. Och jag har alltid sagt så här själv, att jag kommer aldrig bli en sån som går in i ett förhållande och skiter i alla mina vänner. Man ska inte glömma bort vännerna bara för att man går in i ett förhållande. Men så var ju inte fallet för mig. Jag gick in i ett förhållande och jag hade inga vänner att skita i. Så jag har liksom kunnat lägga all min tid och kraft och energi på min och Johans relation. Och som sagt, det känns tufft att inse det, men jag har ingen poäng eller slutkläm på detta. Det är bara en väldigt, väldigt tråkig sanning att de som jag har stått närmast under mina senaste 10 år, de försvann så fort jag slutade försöka. Ja, vad ska man säga mer? Jag har inget mer att säga. Jag är i alla fall så sjukt tacksam för Johan. Alltså han är en av de bästa personerna jag någonsin träffat. Han är min bästa vän. Han är min bästa vän, Johan. Och det finns ingen som är så lik mig. Det finns ingen som är så olik mig på samma gång. Det finns ingen som bryr sig så mycket om mig och som uppskattar mig för den jag är och för det jag gör. Det finns ingen som någonsin har uppskattat det jag gör så mycket som honom. Äntligen får jag lite uppskattning. Jag ska som sagt göra en Q&A om mig och Johan, så jag ska inte prata mer om mig och honom. Men det där med vännerna var en liten side note. Det här var en konstig video och jag har inte mer att säga faktiskt, för jag har pratat skitlänge. Egentligen hade jag tänkt måla naglarna och allt möjligt här, men jag kan prata mer, men jag bara, I just went for it här. Ja, vad har jag med att säga? Jag vill ju inte avsluta på sån här deppig note. Jag är i alla fall, alltså mitt 2020 har varit fantastiskt. Det har gått en månad av 2020 nu. 2020, alltså det låter jättekonstigt när jag säger det. Säger man så? 2020, 2020, ja. Det har gått en månad av detta året och det rullar på jättebra. Jag umgås med min pojkvän och vi planerar vår resa till Los Angeles som vi ska ta nu i sommar. Vi har även ett par långhelger inbokade här i vår som vi ska ta ledigt för, så att vi får extra många dagar ledigt tillsammans.
Jobbet rullar på som vanligt, jag har fått löneökning och jag känner mig grym bara. Nej men jag mår skitbra. Alltså trots det jag nyss pratade om, trots den här insikten jag kommit till, så mår jag så jävla bra. Jag är så tacksam för det jag har. Jag försöker att inte gräva ner mig i det jag har förlorat och det jag har förlorat helt enkelt. Jag försöker inte gräva ner mig i det som jag har förlorat. Jag försöker uppskatta allt det fina som jag faktiskt har. Allting har förändrats i mitt liv. Och ändå är allting bättre än vad det någonsin har varit innan. Ja, det var faktiskt allt för mig för denna gången. Glöm inte ställa frågor om mitt och Johans förhållande här nere. Så ska jag göra en Q&A någon gång. Ja, ni får det så jättebra så syns vi i nästa video. Hejdå!